Ja, kära vänner, är det inte fantastiskt? Är det inte fantastiskt? Det är piglördag. Ja, är det inte otroligt? Ja, det finns inget annat som är otroligt heller. Nej, nej. Ja, vad mån det bliva? Krista klag i stora förtvivlan eller sådär, i fördjupa staten i alla fall, tror jag. Det verkar vara så. Det verkar vara så. Sanna mina ord. Det är fantastiskt. Vi befinner oss i jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det baseras på en amerikansk stingoperation, tänka sig. Koordinerade krafter motverkar den djupa statens intressen. Och det gråts krokodiltårar. Djupa statens håll, pilutta. Men de får rycka upp mungiporna lite. Va? Upp med hakan nu. Upp med hakan, kära djupa stat. Inte med tjura nu. Ta det som en man. Ja. Hur ska det nu gå? Som sagt, det är piglördag. Det är fantastiskt. Vi skriver onsdagen den 14 september 2022. Och som alltid på piglördagar, ja, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja. Trevligt. Och man kan väl säga att onsdags besked från SCB, alltså det är där på Karlavägen 100, ni vet, som var på något vis då den första instansen på planeten som pysslar med den typen av folkbildande eller målsökande, ja, masserad statistik ska jag väl säga, för att vara vänliga. Det där med att sitta där, ja, på Karlavägen 100, garnisonen där, jag vet inte. Nära till TV har man också förstås, det är klart, det har man ju. Ja, det kan ju vara bra kanske i de sammanhangen. För när man diskuterar folkbildningsstrategier för befolkningens väl. Ja, eller hur det nu är, kanske. Ja, jag vet inte. Det där är fantastiskt. Ni är fantastiska däremot. Ni är alldeles fantastiska nu för tiden. Helt otroligt. Det största av tack, naturligtvis, för det ni gör. Otroligt bra. Otroligt bra. Det går framåt. Det går framåt något så ända in i helvetet. Det gör det till och med på hela planeten faktiskt. Det är mycket, mycket, mycket glädjande att konstatera. Det här går alldeles fantastiskt. Och ja, våra kära politiker, de är inte riktigt inne på den här diskussionen kring ekonomin på det viset som man kanske skulle kunna förvänta sig i det här läget. För det handlar ju någonstans i grunden om att antingen har man en problemformulering värd namnet eller också har man det inte. Det är ju liksom lite av kontentan eller kvintessansen eller destillatet, vilket man väljer. Alltså det är själva kärnan i det här alltså. Den galopperade inflationen, vad är det där för någonting egentligen ens? Ens, ja, nej, det är konstigt. Det här är nere på grundskolenivå nu, när de här, alltså små barn då, eller unga barn då kan man säga, äldre barn kanske, så där i 15-årsåldern då, går på riksdagen och får på studiebesök och tittar på någon sån här, ja, goda människorkammaren eller vad den heter. Ja, och Raoul Wallenberg och sånt där. Och en näbbig elev har mag och fråga, men fick inte han betalt, han, den där? Och det blev vild palaver där inne, hörde jag från någon som jobbade där. Jaha, det var ju konstigt. Vilka tokerier det blir här i världen. Ja, det vet man ju inte. Hur är det med det där egentligen? Men det kanske visar sig med tiden. Hur var det man sa det? Från Stalins sida var det någonting om handlingar som skulle användas som... För utpressning var det just precis, ja, mot de som hade samverkat med nazisterna sedan långt före 38. Det kan vara en bekant familj, tror jag, alltså jag vet inte, jag är inte säker, men man vet ju aldrig riktigt i de här sammanhangen, det gör man ju inte alltså. Och Andreas Cervenka, vår kära grindvakt där. Ja, han har inte så mycket att välja på, tror jag. Det tror jag inte.
Att han utgör en del av folkbildningsprojektet just nu, det är ju liksom utanför diskussionen, så är det ju naturligtvis. Men den roll han spelar egentligen, det kom så att han kom på det här först nu, är han dum i huvudet eller? Det är ju faktiskt så att någon har ju talat om det för honom, och jag tror till och med det finns på film, på YouTube. Ja, grindvakten kan man nog söka på YouTube där. Eller man kan skriva Carl Norberg, Andreas Järvenka, kanske till och med, om man vill vara riktigt fräck. Alltså sådär. Ja, det är konstigt det där. Och det är till och med påtal, blir det tjuriga miner på redaktionen om man talar om hur det är. Så här. Ja, jag vet inte. Hur som helst så säger han nu då idag att när Ulf Kristersson och de andra partiledarna samlas för förhandlingar efter valen måste det kännas som att ha kafferep i en jordbävningszon. Koppar, darrar och saker som faller ner från väggarna. Först kom beskedet att Ringhals 4 står stilla en stor del av vintern. På tisdagen landade inflationssiffror från USA som utlöste globalt börsras. Och på onsdag morgonen meddelade Statistiska centralbyrån SCB med sin, vad man kan kalla för lätt masserad och målsökande statistik att konsumentpriserna under augusti steg med 9% i årstakt, ännu högre än de 8,9% som marknaden spådde. Vi kommer tillbaka till det där, det är speciellt alltså. Rekorddyr el är en förklaring, och prisbildningsmodellen för det här med elen, den är vad den är naturligtvis, och det här är en del i folkbildningsprojektet. Och ja, det är klart att de inte får tala om att det här måste tas i steg, och så är det ju naturligtvis. Och det här med nu nätavgifterna går upp igen, och klart att man kan ju köpa, betala för ja, energin i sig då, men har man inget nät så har man inte så mycket användning, man får den ju inte liksom då. Och att det är samma gäng som sitter på båda stolarna, det gör ju det hela lite sådär märkligt, skulle man väl kunna säga, om man vill vara artig. Hovsam i uttrycket också. Det är ju det. Det här är ju någonting konstigt. Det handlar om att människor ska se. Det handlar om att människor ska få en bild. Människor ska få en insikt alltså. En förståelse. En upplevelse, en känsla. Som ska leda till någon form av självrannsakan. Alltså, man har kanske tänkt lite fel tidigare helt enkelt. Man måste så att säga revidera sin självuppfattning i det. Man måste förändra sina känslogrundande värderingar. Och som vanligt alltså, det största av tack för att ni hjälper till och bidrar i det här folkbildningsprojektet. Ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Och ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som sagt, ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten och sprider underpoddar. Free People's Movement är viktig just nu. Och det är klart, nu är det ju lite sådär spänt läge. Åsa-Nisse i grönhår hela tiden när han dyker upp nu, eller nu igen här. Han brukar vara det när man ska säga, plocka ner det här ett steg till. Förtroendet där, då brukar han bli grönhårig på bilden. Idag är han grönhårig igen. Mycket märkligt det där. Är han på diskotek eller nattklubb? Eller vad är liksom frågan här egentligen? Det är ju liksom lite eljest. Och ja, som sagt, den här prisbildningsmodellen för energin, den är ju vad den är alltså. Det är vad den är. Och nu finns det ju rätt mycket sådana defaitister som håller på. Det kan vara lite udda. Och sen verkar det vara på något vis ett lite epidemiskt det här med pennor. Eller pennor heter det ju bättre uttryckt. Det där är något konstigt. Och det är en sak att sitta och titta på mig när jag sitter här och babblar och håller på och skroderar och gör uttryck och miner och hej och hova. Det är en sak. Men det här med pennorna är lite udda. För det är ju så här att det skrivna ordet är någonting som ovillkorligen frammanar tankar. Jag gör ju inte det nödvändigtvis. Jag kan ju frammana vilka konstiga tankar som helst med mitt himlande med ögonen och liksom allt det här liksom gestikulerande. Men det där är en annan sak. Alltså läsning är individen ensam, ja. Och vi hade den så att säga tanken med det här. Vi har så att säga diskat av alla, tycker jag i alla fall. När det gäller att förklara till exempel monetärmekanik i löpande text eller förklara då det här med att den intellektuella själsliga dispositionen eller då, ja,
intellektuell, emotionell självförståelse då, kan man kalla det för. Det har liksom, vi har skrivit det ordentligt alltså, från många olika håll nu alltså, och det finns att läsa på bloggen. Och därför är den här fördjupningen på bloggen oerhört viktig alltså nu. Det har lagts ner lite tid på det där, om man säger något så. Det faktiskt finns rätt många alster som är författade med viss eftertanke då, liksom planering i det här, och precis som med det här med reflexiva kontrollen och vilken information ska man så att säga torgföra vid tillfälle. Och nu är det faktiskt fram vid det tillfället att nu har vi inte tid med enskildas idéer om, ja, som man säger, nu går tåget. Och ja, är man inte villig att vara med på tåget just nu, nej, men då är man ju inte det. Det går inte att göra så mycket åt liksom. Vi kan inte stanna hela tåget bara för den sakens skull alltså. Det är bara så nu faktiskt. Och det är så jävla underbart tacksamt att få göra det här tillsammans med er. Därför. Så är det ju. Och nu väntas Riksbanken den 20 september höja räntan med minst 0,75 procentenheter. Och kanske mer också. Ja, och hjälper verkligen högre räntor mot dyr el, har då Andreas Cervenka kommit fram till i resonemanget. Och det kan man ju säga är ju en, ja, milt uttryckt retorisk fråga. Och det är en relevant fråga, skriver han i text där. Svaret är tveksamt. Och det kan man ju också säga så här. Att varför skriver han tveksamt för? Några kommer uppfatta det här. Precis som att det ens var en fråga. Jag menar, det är det bara så. Vad är det här för jävla rappakalja egentligen? Ja, det är ju det som folk måste se. Det är vad det är. För det är jävla rappakalja och ingenting annat. Ja, men räntan kommer ändå höjas. Viktiga saker, viktigare saker måste man mena då. Ja, en saltade räkningar ligger nämligen i potten alltså. Ja, och det kanske inte är så bra. Och så har man en fin bild på Kristersson i Aftonbladet idag där. Och han ser ut som han har hållit på med någon form av adoptionscentrum ungefär. Och det visar sig ju fullriktigt att barn är ju tydligen alldeles för jävla utsatta för olika former av övergrepp i händelse av att de kommer från det här med konfliktzonen. Det skapar liksom, med någon form av automatik så verkar det skapa övergrepp. Alltså då ligger det ju någonstans också i farans riktning att den part som önskar begå övergrepp mot barn ägnar sig åt konfliktskapande, skulle man väl nästan kunna säga. Eller? Är det fel tänkt? Nej, jag tror inte det. Jag tror att det är så man ska tänka faktiskt. För någonstans är det så här, det är antingen för allas bästa eller också är det ju inte det. Det är ju så hela tiden. Och någonstans ytterligare längre bort in i tankevärlden så måste nog folk börja acceptera nu att det här är inget vidare alltså. Det är inget vidare. Det är riktigt jävla dåligt, skulle man kunna säga. Och målet för Riksbankens verksamhet, den typen av verksamhet som startade en gång i tiden i Sverige då på den här planeten, ska vara att upprätthålla ett pass, numera alltså det här, är det skrivet så här, ett fast penningvärde, så står det i lagtexten. Just nu känns kronan lika fast som apelsinmarmelad uppspikat på en vägg. Inte nog med att snabbt förlora köpkraft inom landet, utanför Sverige räcker våra pengar inte långt nu för tiden. Mot den amerikanska dollarn är rasit 25% i år. Ja, inflationen är som en färglös gas som får sedlar att vittra sönder framför våra ögon. En årlig prisökningstakt på 9% innebär att våra pengar på bara 5 år tappar 38% av sitt värde. Det kommer kanske inte som en överraskning att inflation är en klassisk humörsänkare i ekonomin. Internationella valutafonden, IMF, har tittat på hushållets framtidstro i 6 stora ekonomier mellan 1980 och 2021 alltså. En tydlig slutsats är att hög inflation leder till minskat förtroende. Det gäller även om inflationen börjar från låg nivå alltså. Sambandet tycks även gälla i Sverige. Jaha, åh fan, det var konstigt. Ja, ja. Enligt Konjunkturinstitutet har vi inte varit så svartsynta som just nu sedan mätningarna började 1996. Därför innebär hög inflation också en rejäl huvudvärk för en nybakad regering. Var den än tar sig till så riskerar den ekonomiska politiken att
överskuggas av prisrallyt. Problemet är också att åtgärder för att dämpa smällen för hushållen som måste rössla med olika typer av stöd riskerar att hålla upp inflationen. Ja, den där typen av prosa, ja, det är ju att man måste få med sig folk. Man kan inte liksom ta det här i för stora tuggor. Man måste ta det i små tuggor. Och de här tuggorna, de är ju minimala skulle man kunna säga. Och även om man så att säga försöker med sina formuleringar att få folk på gott humör då. Och ja, i efterhand är det lätt att konstatera att Riksbanken och andra centralbanker var för långsamma med att höja räntan när inflationen började ta fart. Och eftersom det här är ett rent opinionsbildningstrick och inte har någon mekanisk bäring alls på bankernas skapande av lån alltså. Och att det här systemet är skuldmättat, det är liksom hela saken, så blir ju hela den här teatern lite patetisk. Och den har inte så mycket liv kvar heller. Faktiskt, vi är inne på de sena versraderna i sista akten alltså. Och vad är egentligen centralbankerna så rädda för då, och snabb förflyttning till Zimbabwe? Och där tog regeringen nyligen det unika steget att börja utfärda mynt i 22 karats guld. De ordinarie papperspengarna har nämligen blivit degraderade till braständare med en inflation på 257% i juli, vilket i och för sig är blygsamma siffror med Zimbabwe-mått mätt. I november 2008 så uppmättes inflationen till 87 000 triljoner, och då undrar ju vän av ordning, är det bara, digitala pengar alltså? Mm. Och de är med i IMF och det här Bank of International Settlements BIS alltså. Mm. Och vem är det som trycker pengarna där då? Är det något företag som möjligt på något vis kanske är kopplat till Sverige? Kanske baserat på Malta numera och få flytta från Tumba, eller? Kanske. Mm, kanske det, kanske. Hur var det egentligen med Weimarrepubliken? Mm, var det ju papperspränga var det, va? Någon måste jag tryckt det där. Vem var det då? Som inte förstod vad som skulle hända. Utan det var marknaden som styrde allting. Det var inga globalistiska intressen som låg bakom hela den här jävla skitteatern. Mm. För räntor på lån, det var liksom inget. Nej. Ja. Ja, som sagt, 87 000 triljoner, 21 nollor alltså, var inflationen då i november 2008. Och ja, det indikerar en samhällskollaps som till och med får timslånga köer på Arlanda att blekna, säger han lite syrligt då, den kära grindvakten här. Och ja, jag vet inte, men dagens monetära ordning innebär att pengar bara är värda något så länge vi har förtroende för dem alltså. Historien har gång på gång visat att det är en ganska skör konstruktion. Misstron mot det finansiella systemet var redan före den nuvarande inflationskrisen ovanligt hög, vilket bitcoin och andra alternativa valutor är ett symptom på. Det är rätt så långt. Därför kommer Riksbankens ledning göra allt de kan för att återta kontrollen. Det ena ordet han använder är alltså förtroende, det andra är kontroll. Mm. Förlåt, men jag tror inte att de orden betyder exakt samma, så jag tror det är två olika begrepp alltså. Jag tror det. Och Åsa-Nisse, han är ju förtroendebusinessen, har han sagt själv, tror jag. Men han är inte i någon jävla kontrollbransch. Nej, det är väl det, va? Det är väl det. Och regleringsbanken pysslar med upprätthållande av förtroendet, alltså förtroendeskapande mekanismer. Mm. Och kontrollerar att alla centralbankerna gör detsamma. Ja, kan det vara så jävla enkelt alltså? Ja, det kan det faktiskt vara. Det kan ju vara det. Bedrövligt men sant alltså. Säger lite om den svenska befolkningen i det här läget just nu, vill jag nog påstå. Och det som inte får hända är att vi börjar öka våra inköp. Inte för att vi känner oss rika, utan tvärtom av rädslan för att bli ännu fattigare. Vetskapen att vi får mycket mindre för pengarna om vi väntar ett år. Så föds en inflationsspiral och så demonteras ett lands ekonomi. Ja, man kan väl säga så här.
mekaniken i systemet är den att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Punkt jävla slut helt enkelt. Ja, sen kan han tjattra bäst fan han vill alltså. Ja. Och det är så att det går inte att ha hur mycket finansiell belastning som helst på en realvärdeproducerande ekonomi. Det går inte alltså. Alla kan inte bara sitta och ta ränta av varandra och ingen gör någonting. Det fungerar inte så. Nej, det här är inte exakt obegripligt faktiskt. Men som sagt, man måste ta det här i delar. Och det är väl lite av problemet kan man ju säga då att... Och hur yttrar det här? Så det här med prisbildningsmekanismerna, de är ju lite konstiga. Och ja... När i Tyskland till exempel har priset på naturgas stigit med över 500% i år. Det är ju rätt så rejält alltså. Mm. Men den här prisbildningsmekanismen är ju ren jävla teater alltså. Och det här är folkbildning alltså. Men det blir förvirrande för många. Och i just den anledningen att det blir förvirrande för många så kan vi inte ha för spretiga historier nu alltså. Och det är liksom därför jag håller fast vid det här att okej, okay, man får tro på vad man vill och så vidare, men i vissa lägen nu så måste det finnas kanaler med rent vatten, så att säga, att dricka. Det kan inte vara lite smågiftigt här och var liksom sådär. Och nu måste det finnas en klar kanal någonstans där det är ett rent flöde av information. Där tingens ordning beskrivs på saklig grund alltså, i logiskt konsekventa termer. Så. Och det är viktigt nu att komma ihåg alltså. Och ja, sen är det naturligtvis svårt, jag vet, att så att säga alltid urskilja vad som så att säga är någonting som faktiskt har bäring på verkligheten och någonting som ja, inte rimligtvis har bäring på verkligheten. Och i det så ligger också ett problem med de människor som upplever nu att nu står Satan själv för dörren. Mm. Inte i form av mig alltså. Typ. Ja, ja. Precis alltså. Nu kommer han med bockfötterna igen, de där jävla hornen liksom. Ja, så ja. Precis alltså. Och... ja, den här krisen i Tyskland då, den har redan dimensionerna av vad som utlöste då den här Lehman-historien. Det är jävligt ruttet alltså. Ja. Det är ju så alltså. Mm. Och det här kommer inte liksom gå över på 5 minuter, så är det inte. Vi får ingen lösning på det här och sen är allt frid och fröjd och som vanligt igen. Det kommer aldrig att hända. Utan det här är någonting, det är en process alltså. Som kommer pågå under väldigt lång tid. Och ja, som sagt, det här är ingenting vi diskar av på en kafferast då. Sådär. Och centralbanken i Ryssland föreslog då att man skulle tillåta utländska banker från vänliga länder att öppna filialer i Ryssland. Och som sagt, den här koordinationen mellan de parter som motverkar den djupa staten är ju vad den är. Och som man säger... De enskilda intressen som ändå är globala i det här och som ska motverkas gör ju gällande då att då kan man ju inte, så att säga, var och en måste ju bidra till det större goda efter förmåga i den delen. Det finns liksom inget annat val. Det kan bara ligga som funktion i botten. Det är vad som kan ligga där, ingenting annat. Och Sveriges roll i det här, det är ju som alla vet då, den är ju lite speciell. Alltså varför tycker vi ens att vi är liksom, ja, om vi ska kalla det för en humanitär stor. Men varför går folk ens och inbillar sig något sånt? De vet ju själva med sig, alltså så, självbedrägeriet är stort alltså. De vet själva med sig att de gärna lurar grannen eller lurar vem fan som helst om de bara får chansen och tror att de inte ska bli upptäckta. Det är ju svenskens själ i ett nötskal. Det har nog inte alltid varit så, det tror jag inte. Men det var mycket lättare att lura oss än vad vi trodde. Så var det ju.
Naturligtvis. Annars hade vi inte varit där vi är. Det är bara så jävla enkelt. Och ja, den här åtgärden med öppna filialer i Ryssland ingick som åtgärd i en lista av initiativ för utvecklingen av finansmarknaden då i Ryssland. Och ett de facto förbud mot att öppna filialer till utländska banker i Ryssland infördes 2013. Vad fan gjorde de så där för alltså? Och samtidigt som man börjar föra en utrikespolitik värd namnet i form av det här med Syrien, och då hade ju redan det gått ett par år in eller efter den här historien, han iranien där va, Qasem Soleimani, han kodskubben där. Mm. Just det. Han var där i Moskva och la upp en liten strategisk plan för hur det här skulle gå till. Mm. Ja, han som Donald Trump mördade sen. Ja, ja. Just det. Sköt Tomahawk-missiler på honom. Ja. Ja, det vet man ju inte hur det var med den saken helt enkelt. Nej. Det går lite sådär för många sådana här nyckelpersoner nu för tiden. Eller har gjort det under lång tid alltså. Och Sveriges roll i det här är ju lite grann det här med att luras. Och har alltid varit det. Och inte varit en humanitär stormakt. Alltså det här med Kristersson där på den platsen just nu. Det är fantastiskt. Alltså, vi måste få Carl Bildt som utrikesminister igen. Det blir fan klockrent alltså. När det här kommer rulla upp sig. Var sak på sin plats liksom. Jaha. Ja. En befolkning som lyckas få det till statsledning och... Ja. Ja, det är ju antingen det ena eller också är det andra. Det är bara det, va? Det är som så. Det är som upplagt för något på något vis. Undrar vad det kan vara för någonting som blir upplagt för. Jag vet inte riktigt. Konstigt det här. Ja, det kanske är upplagt för lite exponering av valfusk. Det skulle man ju kunna misstänka. Mm. Man ska ju rösträknas lite då. Ja. Kan det vara något alltså det här med räkningen? Är det något med den som är lite latsch? Hur är det med de här spårbarheterna på valsedlarna? Är det ett problem någonstans som man ska hålla på och kontrollräkna och så? Jag tänk om det är en del i stingoperationen alltså. Det vore för jävla konstigt alltså. Eller hur? Helt, då skulle ju någon ha sagt något och berättat det innan. Men man tycker det. Ja, men hur skulle det annars... Ja, jag vet inte faktiskt. Jag tycker att det är... Ja, det kan ju vara så också. Är det ju inte så? Nej, men det är så. Mm, faktiskt. Jaha. Och patenttrollen har en ny metod, säger man i Computer Sweden. Ja, det handlar ju liksom om det här med att hålla på att driva processer. Och det här med immaterialrätten och Sverige, det är ju liksom säreget. Sverige är ju en världsnation på det här. Och som av en händelse så handlar det om ett företag som heter Ericsson. Det här har man ju aldrig kunnat räkna ut. Alltså, man har inte förstått att det skulle vara så. Nej, faktiskt. Och de här tvisterna man har i Ericsson hela tiden, de ligger i ett separat bolag för övrigt då, som man driver till exempel mot Apple eller Google eller som inte tycker de inte har begripit riktigt hur det här ser ut, men man kanske spelar dem där för syns skull då, för att det ska se ut som någon bestämmer allt över alla hela tiden. Det kan ju vara så också. Det får man också tänka på i det här nu. Och som sagt, en piglördag, ja. Det är ju, ja, på lördag är det storlördag då alltså. Mm. Och det vore ju skojigt om vi fick lite sådär färg och nyans på det här som spelar ut sig nu alltså. Vi får väl, ja, ett preliminärt resultat ikväll då. Och det kommer med rätt så stor sannolikhet vara så att det kommer vara rätt jämnt alltså. Hålla befolkningen lite på tå kanske. Mm. Det kan ju vara så. Mm. Ja. Som sagt, ja.
Nyqvist på myndigheten berättar att riksdagsrösterna prioriteras framför region- och kommunfullmäktige röster i kommuner. Med många röster som exempelvis stora kommuner kommer räkningen troligtvis inte bli klar idag, säger hon också. Jag vet inte, det är väl lite speciellt alltså. Ja. Med all säkerhet kommer de vara klar i riksdagsvalet ikväll, säger man, och kanslichefen Nyqvist där. Ja, det är preliminära resultat, ja. Ja, ja. Man undrar ju hur det här egentligen går till, alltihopa. Det verkar ju svårt där. Ja. Stensöan ringer och ringer och ringer och ringer. Ja, det blir bara... Ja. Snurrigare och snurrigare blir det bara. Och ja, det är konstigt. Hur fan kommer det där så att ingen har gjort det? Vad har journalisterna hållit på med och varför? Hur kan det här komma sig egentligen? Ja. Och kan man ångra sig nu fortfarande eller? Det är ångerveckan slut nu eller? Hur lång tid får man ångra sig då? Ja, ja. Som sagt, inflationen tar Riksbanken på sängen igen alltså. Och ja, dagens PS och trovärdigheten för systemet. Hur går det med den egentligen? Börjar folk förstå liksom att det går inte att ha hur mycket finansiell belastning som helst på en produktiv verksamhet. Alltså det går inte. Nej. Den klarar liksom inte att generera tillräckligt med nytta. För att, det blir på något vis så funktionen hos mätverktyget för värde blir allt sämre alltså. Det vill ha den här funktionen, alltså det förmågan att mäta värde valutan, alltså den får allt sämre liksom verkningsgrad på något vis alltså. Det är ju konstigt. En liter olja är ju en liter olja till exempel. Men det här medlet som ska mäta den här liter oljan, inte centilitern då, utan valutan. Den tycks vara rätt så flyktig i sitt tillstånd alltså. Ungefär som det här med kilowattimmen. På något vis. Den här prisbildningsmekanismen är, vad ska man säga, det är inte ett sofistikerat bedrägeri, det är det inte. Men i alla fall så är det ju svårt att så att säga omfatta tankemässigt för väldigt, väldigt många människor. Som är väldigt förtjusta i att undvika abstrakt tänkande. De vill göra rakt, kort och enkelt istället. Ja. Och som sagt, det tror jag de flesta som följer den här kanalen nu börjar tycka att det är konstigt. Han har ju blivit så tydlig. Ja, det är ju det. Eller så är det någonting annat. Att jag är precis lika otydlig fortfarande för de som inte förstår. Och meningen är att det är fler som ska förstå. Och vips, så där bara, voilà. Så förstår man en massa andra saker som man inte förstod tidigare också. Titta, han säger ju så där då. Ja, ja, så är det ju förstås. Ja, ja, det kan vara så alltså, att jag faktiskt vet vad jag säger och gör det med flit. Så kan det ju vara också. Fullt uppsåt liksom. Ja, men så. Det är ju en tänkbar grej kanske. Som sagt, En blekt blondins tankar hette väl ett album eller sånt där, jag vet inte. Sådär. Och svenska rättssystemet är ju vad det är. Och det är ju en inte obetydlig del av svenska samhället. Och hur har det kunnat bli så? Ja, vad ska man säga? Kärnan i rättssystemet är ju någonstans också åklageriet. Och, vi får väl se. Vi får väl se var det tar vägen det här. Och, ja, vi ska ju ha 3 åklagare nere i den här brott i Haag då. Internationella brottmålsdomstolen där. Konstigt. Ja, och att man inte skrev på det här, eller man skrev in sig igen i Romstadgan och det här.
Konstigt det där alltså. Det blir ju inte så strafffritt som det var innan då. Alltså, var USA inte med där eller? Nej, just det. Och av anledningen till det är vad då? Är det möjligt, möjligen på så vis att det har någonting med den djupa staten att göra det här? Och det som har skett under då, låt säga, det sista decenniet, eller senaste decenniet ska vi säga då, är på något vis alltså att man har banat väg här för exponeringen av det här klargörande, klarläggande optik alltså, så folk ska förstå. Det här folkningsprojektet är naturligtvis planerat ur flerdimensionella perspektiv. Alltså det är inte bara kort, rakt och enkelt. Det går inte att motverka det här på så vis. Det är helt omöjligt alltså. Och att försöka göra det själv som enskild part. Lycka till så jävla mycket helt enkelt. Det går inte. Det går inte. Jaha, har vi då någon sann yttrandefrihet i det här? Och man kan väl säga att det har vi inte alls alltså. Det är, i amerikanerna tycker att det är, man har liksom ingen yttrandefrihet alls alltså egentligen. Nej, först fick vi tydligen säga vad vi ville då, alltså, för sen införde man lagar om yttrandefrihet. Vi har rätt att yttra oss. Först sa alla vad de ville och sen fick vi yttrandefrihet. Ja. Men vad konstigt. Ja, det är lite speciellt får man nog fan uttrycka det som alltså. Och ännu mer speciellt är ju det här med medierna i den delen. Och nu har det blivit riktigt konstigt här alltså. Och ser man inte vad det här är för någonting nu, då får man nog fan börja med lite självrannsakan direkt, alltså kritiskt. Och ifrågasätta sina egna känslor, grundade värderingar radikalt här nu inför vad som kommer. Eller vad som komma skall, ska vi säga. Sveriges Radios hemsida och app drabbades igår kväll då av störningar under tisdagskvällen. Flera timmar senare var problemet åtgärdat. Sveriges Radio undersöka att det inte handlar om någon yttre påverkan. Ja, det var vänligt av dem att förstärka där då. Det tycker vi var talande helt enkelt. Vi tycker att det var olyckligt att det fick en sån långvaraktighet, säger Ann-Sofie Eriksson, teknikdirektör på Sveriges Radio i P1 morgondagen efter. Alltså, under tisdagskvällen visades endast en reservsida för Sveriges Radio. Just nu har vi vissa tekniska problem på sverigesradio.se. Vi beklagar det här och var god försök igen om en liten stund. När Expressen pratade med Sveriges Radios presstjänst vid 18-tiden hade de inte en uppgift om varför sajten låg nere. Vi undersöker just nu vad som orsakar problemen, men vi kan inte svara på mer än det än så just nu alltså. Vi har fått återkomma, svarar Sveriges Radios presschef Claes Bertilsson i ett mejl alltså. Vid pass då 20:09 på kvällen då, så ja, var problemet åtgärdat enligt Sveriges Radio. Det finns inga tecken som tyder på att det handlar om någon yttre påverkan, skriver Claes Bertilsson i ett mejl. Och lämnar därmed öppet då att det här kan ju komma inifrån då. Ungefär som ökända hästar från Troja faktiskt lägga göra. Med krigisk rakborste i vår hatt, eller hur fan var det där? Ja, det var ju något sånt där. Ja. Så han så här, Karl-Petter Thorvaldsson, han har ju sån här hatt, det är bara den rakborsten som fattas när grekisk rakborste där. Så där, ja, faktiskt. Som sagt, ingen yttre påverkan i alla fall. Men det som hände var att en nätverkskomponent slutade fungera, vilket påverkar kontakten mellan webben och appen då. Ja, IT-direktören, det här är ovanligt. På onsdagen, dagen efter då IT-störningen idag, alltså, understryker Ann-Sofie Eriksson, teknikdirektören, alltså att den förstörda nätverkskomponenten är ett internt tekniskt fel. Ja, det kan ju, det är ju inte så att någon behöver ljuga i det här fortfarande, även om det är precis de inte vill säga vad det här egentligen är för någonting. Det är ju liksom inte så. Ja, så. Och om det är redan någon som är på insidan och har kontroll på olika saker, så är det ju som det är liksom. Ja. Och då blir det ju väldigt konstigt här som kommer efter det här. Alltså, ja, det är ovanligt alltså, men vi har svårt att förhindra det här. Och vi har tusentals komponenter av den här sorten i vårt nätverk, säger hon i P1 morgon. Och hon tillägger att det är olyckligt att problemet påverkar Sveriges Radios hemsida och app under så lång tid. Alltså. Men
då kommer något mycket märkligt, förstår ni. Det här som de hade, och det var väl en extern operatör som hade hand om det där på något vis och la upp en massa information i molnet då på, så att säga, instruktioner och kodord och sånt där. Och det var det här, ja, VMA-systemet, alltså viktigt meddelande allmän. Det stördes inte av det här avbrottet, säger man här då, att bero på vad då liksom. Ja, vad bra. Ja, och alla ska ha en radio hemma, säger hon dessutom. Vad fan det nu hade med saken att göra? Ja, men ändå då liksom. Men nu hade det ju tydligen det, menar hon då i alla fall. För hon kopplar ju ditåt på, här då. Samtidigt menar Eriksson att radions huvudsakliga funktion, FN-sändningar för VMA, viktigt meddelande till allmänheten, inte påverkades negativt. VMA fungerade fortfarande som det var tänkt, säger hon. Och glömmer kanske att tala om att den här instruktionerna och de här kodorden har ju varit på driven då, och den som har haft tillgång till de här har förmodligen då, för sådana människor eller sådana entiteter som skaffar sig sådana saker, har förmodligen en tanke bakom det. Det är inte bara liksom några småkillar som surfar runt liksom och så kommer på att vi snor det där, eller någon snubblar på det apropå ingenting. Men så är det ju inte, naturligtvis. Vad kan det vara för något syfte då? Och naturligtvis så bygger man ju inte in en massa skit i de här systemen då, om man har tillgång till dem under hur kort tid. Man kan ju säga så här att när den här attacken väl kommer då mot molnet då, där de här grejerna har funnits eller varit placerade, ska jag väl kanske säga då. Ja, men då har man ju så att säga åtgärds... Man sitter ju inte och kommer på att nu måste vi börja programmera det ena och det andra. Det är ju färdigt liksom redan. Det är bara så. Och därför kan de säga med ganska gott samvete, nej, det har inte hänt någonting. Bara för de där kom på driven. Nej, det är ingen som talar om att de har tagit kontrollen över det där. Märkligt nog faktiskt. Det är ju jättekonstigt. För det skulle ju de ha gjort liksom. Eller hur fan menar de? Ja, och ni hajar ju liksom. Och det är... Ja, som sagt, det är lite halvkonstigt, men det är liksom rätt uppenbart och alla borde förstå vad det är som ska komma nu här i den här delen. I alla fall man flaggar för det, möjligen kommer nu då. Och ja, FM-sändningen gäller enligt broschyren från MSB. Det är tänkt att man ska ha en radio hemma alltså. Men alla kanske inte lyssnar på FM-sändningarna, påpekar P1-reporter alltså. Ja... För att förhindra att liknande störningar uppstår igen har Sveriges Radio påbörjat en intern utredning. Den är inte ens oberoende alltså. Men lugnande nog så är den intern alltså. Ja. Vi påbörjade arbetet omedelbart igår kväll. Vi jobbar kommande dagar med att undersöka hur vi undviker det här igen, säger Eriksson. Det kan man ju säga så. Det är ju vackert alltså. Lite sött nästan. Och kan man säga så här? Ja... Det är väl så att säga lite för sent för det nu helt enkelt. Det tåget har liksom redan gått, men visst, det behövs ju inte mer gånger än den här gången som har varit. Det är ju vad som behövs, det behövs inget annat. Men det är klart att ja, man får väl hålla det här uppe lite grann för de som inte riktigt har klivit på tåget än alltså. Och ja, man måste ju träna lite inför skarpt läge så att säga som Körling drar till med där. Det är lite bra faktiskt. Körling ska ha det största av beröm för sin utveckling under de senaste åren, vill jag faktiskt framhålla i den delen. Det hade man inte tänkt sig en gång som ja, historien har varit. Det kunde jag inte föreställa mig. Jätteroligt faktiskt, Jocke. Bra. Ja... Jaha, hur var det med den här anledningen till mätarbyten då? De här konstiga mätarna som Stensö har ringt runt om. Som också är väldigt luddigt och diffust alltså. Kan man stänga av strömmen med de där egentligen? Mm. Ah, ja. Mm. Kan man göra, ja. Ah, ja. Varför var det så viktigt att alla skulle byta då? Mm. Ja, det kan man ju fråga sig faktiskt. Går de att manipulera också sådär på så vis att man ja, kan få liksom en ohemul räkning också? Det verkar vara lite så, va? Det också. Ja, det blir tydligt på något vis att det är något lurt med de här mätarna. Alltså. Ja, jävla udda.
Ja. Och då går man naturligtvis ut med, i, om det är Expressen då, att strömmen till hushållen kan akut stoppas utan förvarning. Och ja, är det inte speciellt alltså? Så säg alltså. Det där är ju konstigt. Mm. Man vill ha någon form av effekt i det här alltså. Det är inte alls koordinerat och regisserat det här, inte det minsta. Nej. Och det är den djupa staten som har kontrollen också. Mm. Jaha. Mm. Och det finns inga koordinerade krafter som motverkar den djupa staten. Mm. Problemet nu är alltså de här som egentligen kanske är snälla människor och så vidare. Som, ja, men som liksom inte greppar det här i en tillräcklig omfattning geopolitiskt. Och liksom inte kan se vad det här för med sig ur en vidare perspektivvidd alltså. En större, djupare, längre, bredare. Så. Mm. Då blir det lite tokigt det här alltså. Och sitta och säga att utvecklingen ser ut som den gör förvisso. Och det ena händer här och vi kan koppla ihop det och vi kan leda det i argument till saklig grund alltså. Logiskt konsekventa argument. Ja, det kan vi. Ur jättemånga perspektiv så här. Mm. Men ändå så säger man så här. Är han en Trump är en marionett alltså, eller Putin är en marionett eller den djupa staten ska flytta österut eller? Mm. Har man offrat familjen Wallenberg eller har man inte gjort det eller hur fungerar det då? Och hur vet man det liksom? För trots allt är det väl så här då för även för defaitister att de har bara sig själva att utgå ifrån när de betraktar sin omvärld. De kan inte utgå ifrån något annat, va? Det tror jag inte. Mm. Det är den egna självbilden, den egna självkänslan som projiceras. Mm. Mm. Och det är oerhört tydligt nu alltså att människor i Sverige, i gemen, har en självskattning, självuppfattning alltså. Den verkliga alltså. Mm. Som kräver ett självbedrägeri bara för att kunna stå ut med sig själva alltså. Mm. Och därför blir den här filosofiska materialismen, ja, det är räddaren i nöden undan sig själva. De vill inte konfrontera sig själva och sina egna känslogrundande värderingar. De har ett enormt självförakt. Och jag hade en diskussion med någon häromdagen då att det är lite fantastiskt man kan konstatera då om man tittar på den här Lammen tystnar och Hannibal Lecter där. Och den personligheten då, i själva verket är det ju så här, och alla blir liksom, han känner den här lukten då, så kan han tala om att det är den där parfymen. Men jag menar, om man ska vara lite krass så här så kan man säga på följande vis så att CIA hade koll på det här för extremt jävla lång tid sedan alltså. Och man kan säga att de här böckerna bakom mig till vänster här, på er höger alltså, någonstans med Freud och drömtydningar och allting. Det är nog så här faktiskt att den där Anna Freud som var, hon var ju ganska förbunden med CIA skulle man kunna säga. Hon gjorde väl en hel del i det här. Och om vi då kopplar tillbaka till det här med, ja, Hannibal Lecter då. Och han uttalar sig om Jodie Foster där och hennes varanden och låtanden och tankar och drömmar och så vidare så här. Mm. Och alla tycker det liksom är jättekonstigt. Och idag kan man väl konstatera så här tycker jag ganska öppet nu att fan egentligen är det ju så här att det är ju bara förnamnet på vad de har kunnat göra. Och om vi då lägger det så rent så här, alltså man är en vanlig fysisk människa, så här, ja alltså, så kan göra det. Mm. Och vad i helvete kan inte en kvantumdator med preferenskartor på datainsamlingen på varenda knapptryckning ställa till med i uträkningssammanhang? Lycka till, säger jag bara. Håll du på och försöker göra hemligheter av det ena eller andra? Den tiden är
ovillkorligen över. Så. Mm. Så är det också. Så är det också. Det finns liksom inget att diskutera i den delen. Mm. Så antingen är det så här att det pågår en kamp mellan en strävan för enskilda intressen och allmänna intressen, alltså mellan dem. Mm. En kamp däremellan. Eller också finns det ingenting av det här. Och allting är bara gjort för att lura folk att det finns något annat. En undergång. Men det är ju naturligtvis det enda som finns i undergången då. Men det beror ju på hur man ser det i tid då. Lite tidsfaktor där, om den kommer om 2 månader eller 3 månader eller 4 månader. Så kort tid, eller om den kommer om 5 000 år och vi möjligen har kommit på flera sätt att undvika det då. Mm. Det är ju så det ser ut hela tiden. Och som sagt, det här har ju lite att göra med hur ser man på sig själv i de här sammanhangen? Alltså vad är egentligen målet med tillvaron? Och det där någonstans är ju tragedin i det här. Är ju det att det lyser ju igenom så jävla tydligt. Och människor förstår inte att det lyser igenom. För de kan inte se det själva hos andra, eller i andra genom sig själva. Det går inte, det är det som är det tråkiga. Och därför finns det liksom, så någon skrev ju liksom att, jag menar, att uttrycka sig som jag gör, det är ju inte liksom kort, rakt och enkelt. Och det är klart att jag kunde ju sätta mig och läsa så här och så här och så här och så här, sen som man läser en innehållsförteckning på ett mjölkpaket eller vad som helst. Mm. Men frågan är vilka processer det skapar egentligen. Skapar det några processer överhuvudtaget? Jag tror nästan inte det. Jag tror faktiskt inte det. Det kan ju vara liksom egentligen bara att sitta och berätta lösa anekdoter och sådär. Som skapar processer som i sin tur kan appliceras på olika problemställningar. Som kan göra att man kan definiera en problemformulering som man inte har varit förmögen att göra tidigare. Det är lite så man måste tänka i det här. Hela tiden. Det är det som är folkbildningens kärna, eller vad man kan säga. Att hela tiden situationsanpassa det här upplysningsarbetet till ledning och vidare upplysning. Det är liksom modellen. Ja, väldigt speciellt får man nog säga. Jaha, och det här med inflationen då. Priserna på livsmedel och alkoholfria drycker har stigit varje månad sedan december 21. Totalt rör det sig om en prisökning på 14,3% det senaste året, säger Carl Mårtensson, prisstatistiker på Statistiska centralbyrån i ett pressmeddelande. Alltså. Och det här är ju liksom lite eljest, skulle man väl försiktigt sagt kunna säga då. Och priset på apelsin steg med nästan 34% och priset på avokado med 25% mellan jul och augusti. Samtidigt sjönk priset på gurka med drygt 17% och morötter med strax över 19%. Och hur fan går det här ihop, handlare Sjökvist alltså? Gurka och morötter påverkas inte negativt av en större mängd konkurrerande värdebeskrivande enheter, betalningsmedel alltså. De blir billigare istället. Och då kommer naturligtvis någon ljushuvud då och säger liksom att det har med transporten att göra, okej? Okay? Så den relativa efterfrågan, vad händer med den liksom? Ni snackar om utbud och efterfrågan på marknaden som styrande krafter. Hur menar ni att det funkar? Och alltså, nu är det löjligt alltså. Det kan inte vara Guds förbannade mening, höll jag på att säga. Men någon förbannad mening, alltets förbannade mening kan man säga om man menar Gud. Alltså. Ja. Att det ska behöva gå så här långt. Det måste gå att ta den intellektuella stegen och resa den i det här för att kunna se över sig själv och sina egna känslor och grundande värderingar och se att fan, det är ju mur jag har byggt där alltså. Jag måste ju se, nu ser jag ju över muren, nu ser jag mig själv i den delen. Det är inte omöjligt. Det går. Jag vet att det går. Det är helt säkert. Så är det. Ja, men trist historia i alla fall kan man väl säga att det framkommer nu. Och då undrar ju vän av ordning, hur ser de på sig själva som håller i det här då?
Tänk om det handlar om prishöjningar bara då. Att prishöjning är faktiskt inte inflation. Nej. Vad konstigt. Det är olika ord där det här alltså. Jag har ju sagt det att det är en möjlig konsekvens. Men som sagt, om det var då. Det sa jag då alltså. Så. Och sen har jag sagt det, och sen har jag reviderat det där under resans gång och sagt liksom att i något kanske möjligen tänkbart fall då, ja, då bör man nästan kunna leda till att förr eller senare kommer att säga att det har inte ett skit med varandra att göra. Så är det ju faktiskt, det finns inte ens en möjlighet, vad fan skulle de med varandra att göra? Att det kommer in fler pengar att konkurrera om värdebeskrivningen på en given mängd vara, ja. Eller hur? Vad fint. Det är någon form av hyperentusiasm i inköpstarmen som slår till då, eller hur fan funkar det där egentligen? Jag vet inte faktiskt. Ja, det är helt otroligt. Stensö, han ringer Valmyndigheten och det är ju, han gör ju alla de där grejerna. Han är ju rolig med sin, vad man säger, lite vilsna röst och osäkert sådär liksom, skenheligt och så in i helvete alltså. Det är fantastiskt liksom, en av de mest sarkastiska människorna på nätet liksom. Ja, det är fan fantastiskt alltså. Det är humor, big time alltså. Och Sten, så vill jag reda på här nu då, om det inte är problematiskt att göra en säker omräkning av valresultatet när rösterna inte är knutna till någon identitet alltså. Det där är ju naturligtvis det här med spårbarheten. Det är ju liksom något latch med det där. De vill inte de svara riktigt här alltså. Och de här antagonistiska attackerna, om man tänker utreda de här fem mediebolag som har utvalda har direktkontakt med Valmyndighetens servrar alltså. Är det via dem då den här angreppet har skett, eller hur har det gått till? Jag vet inte, det är konstigt alltså. Hur såg då samtliga utvalda mediebolag i grunden ut och som verkar få föra samma politiska globala mål alltså? Nej, det verkar ju konstigt alltså, men de vill inte svara. Vad beror det på egentligen ens? Vad kan det ens bero på? Vad kan det ens bero på? Ja, det kan ju en var fundera på i den mån det nu behövs. Jag tror inte det behövdes faktiskt. Jaha, och en stor marknadskollaps kommer och det är en amerikansk ekonom som tycker till här, och jag vet inte om vi har så mycket till övers för ekonomer överhuvudtaget. Har vi någon respekt för någon så, ja, jag vet inte. Det där är ju ett jävla marknadscykel alltså. Hela de här modellerna och jag menar, det är ju ingenting som är på riktigt, det är ju teater allting. Och det kan man ju säga, så det ligger ju liksom i själva paketet för det här. Och det är klart att om man nu säger att enskild vinstmaximering så ska verka rådande, eller det är okej, okay, alltså det är en bra grej. Alltså tycker alla eniga om, som alla är ju giriga då någonstans i någon början i alla fall, och innan de kanske förstår då i en tillräcklig omfattning att det där är liksom inte vägen framåt för mänskligheten i stort och samhällsutvecklingen. Och då är det klart att då får man ju en ökad, tycker man så, då har man naturligtvis en ökad förståelse för att man kan så att säga tänka sig och ja, massera lite eller så att säga förvrida bilden av verkligheten en smula för att gynna sina egna syften då. Då är inte det helt tokigt alltså. Även om man påstår att det är då, så att säga, strikt samhällsnyttigt ägnat. Och så vidare och så vidare och så vidare i det här. Det här är ju någonting som är, ja, det är ju en omfattning och ett djup som inte liknar någonting annat som mänskligheten har varit utsatt för alltså. För kommunikationen har aldrig sett ut som den gör just nu, eller? Faktiskt. Och det här är, ja, fantastiskt att få uppleva. Jag tycker det är jätteroligt faktiskt. Och som sagt, vi har ensamt, ja, men mycket diskret och violblygt påpekat i någon evighet att det finns en del sump då i Vesuvio. Det har vi ju sagt då. Och ja,
Och nu kan man väl tänka sig sådär, och i dagens läge, vem kan det vara då på planeten som egentligen vet mest om italiensk korruption? Ja, man kan ju säga så här, de som har haft hand om telefonerna där alltid då i över 100 år då. Ja, de har ju liksom säkert en rätt så utpräglad bild av det. Men utöver den sfären då, det måste ju nästan vara någon som har varit initierad i den sfären. Så kan man ju säga också, som kanske tyckte att det här var lite tokigt. Och som kanske möjligen har hamnat på liksom lite kontrakurs då. Skulle man kunna nästan misstänka då. Mm. Kanske till och med har varit så att det har varit planterat eller planerat och planterat och koordinerat under jävligt lång tid alltså. Och då kan man ju tänka sig en figur då som ja, naturligtvis måste folkbilda i någon akt och mening som gör att det är absolut inte misstänkt att man är en dubbelspelare alltså. En dubbelspelare sådär alltså. Mm. Kontraspionaget liksom. Mm. En djupa staten-gubbe som egentligen motverkar den djupa staten. Mm. En sån kille som liksom typ ställer till porrfester i lyxvillan med småbrudar liksom. Och har film på varenda jävla millimeter och åken. Mm. Ja, så kan det vara. Ja. Silvio Berlusconi med andra ord alltså. Jaha, och risken att Investor sitter i skiten, det kan man ju säga då när Berlusconi tänker ta sig an och ja, han söker en ledande roll i det italienska valet i det här sammanhanget. Och ja, hur den där informationen ska ut återstår ju att se visserligen, men ja, det här är ju rätt så tjurigt alltså. Man, från underrättelsetjänsternas sida ångrar man nog bittert att man inte tagit liv av honom för länge sedan, och ja, han legat mycket på sjukhusen då, där, och sen har han ju hunnit bli fälld för skattebrott och såna här grejer. Och Silvio Berlusconi är mitt uppe i ännu en italiensk valkampanj när en fyrfaldig premiärministern kämpar för en central roll efter att ha tagit bort sådana här detaljer som ålderdom och ohälsa och sexskandaler och en brottsdom. Ja, Berlusconi kommer att fylla 86 fyra dagar efter omröstningen den 25 september. Och han ser säker ut på att han hamnar på den vinnande sidan, även om han nu är juniorpartnern i den högerallians han brukade dominera tidigare alltså. Opinionsmätningar gör då gällande att hans konservativa Forza Italia-parti har omkring 8% av rösterna, och det kan jämföras med 12% för Matteo Salvinis La Liga där och 24% för Giorgia Melonis Brothers of Italy, och det är de två hårdföra högerallierade då alltså. Tillsammans borde blocket lätt segra över sina splittrade vänster- och centrummotståndare, visar opinionsmätningarna alltså. Ja, Meloni ser ut att ha störst inflytande i en framtida koalition, men hon kommer förmodligen fortfarande behöva Berlusconis stöd för att få det från marken att lyfta alltså, vilket gör att han kan slå över sin vikt när det gäller politiska beslut och regeringsposter. Berlusconi, som först styrde Italien 94, blev allmänt avskriven efter hans senaste regering sänktes för 11 år sedan av en skuldkris och en skandal över hans bunga bunga sexfester i hans villa utanför Milano. Ja, ett decennium sen alltså. Och sen kom back också. Underrättelsetjänsten har ingenting med sånt där. De vet ingenting om sådana där prylar alltså. Nej. Men han får komma tillbaka ändå alltså. Mm-hmm. Det är inte så att de har... Det är inte så att de trodde de hade kontroll över honom och upptäcker nu att nej, okej, inte så. Nej. Ja. Jaha,
Ja, han dömdes för skattebedrägeri 2013 och genomgick en stor hjärtoperation. 16 blev svårt sjuk i covid 2020. Har varit in och ut från sjukhus de senaste åren med olika åkommor. Ja, och han smutsar ofta ner sitt tal och är benägen att bli förvirrad alltså. Men pensioneringen verkar vara det sista han tänker på i de här sammanhangen. Han som både är miljardär och mediamagnat och har ett par tv-kanaler och så vidare. Så han har annat praktiskt alltså. Och om man är inom den djupa staten och sådär. Och något mindre praktiskt om man har varit inom den djupa staten. Så den bestämmer sig sådär lite grann i början på åldershöst när man fyller runt 86 där. Sådär att, ja, jag tror att jag ska skaffa mig ett annat eftermäle helt enkelt. Mm. Ja, men som han har hållit på så är det ju ingen som kan liksom kritisera han för att göra det heller. Han har ju den historia han har. Mm. Var inte det liksom, var det inte när han juckade på Merkel där? Alltså det är sånt som man bara, ja, men vänta nu här, alltså vänta här nu. Det där vet jag inte liksom. Mm. Ja, ändå alltså. Ja. Det är skön lirare alltså. Mm. Sådär. Han lär, med all säkerhet är han något helt annat. Privat. Helt säkert. Helt säkert. Men en riktig skådis. Alltså, det får man ge honom fan alltså. Han vill hålla sig vid liv i politisk mening med saker och göra saker att erbjuda. Han vill vara där så länge som möjligt, säger Giovanni Orsina, en politisk professor vid Roms Luiz-universitet som noga har följt Berlusconis karriär. Och det är ju liksom, ja, vad ska vi säga om det? Liksom, ja, det får stå för vad det är helt enkelt. Berlusconi ansökte utan framgång om att bli statschef i januari och kan ställa upp som senatens talman i det nya parlamentet. Även utan en formell roll kommer han vara aktiv bakom kulisserna för att försöka påverka regeringens politik. Han har odlat en image som den mer moderate ledaren i högerblocket, men hans vallöften är lika generösa som någonsin, inklusive minimipensioner på minst 1000 euro och ja, per månad och en inkomstskattesats på 23% och så vidare. Och ja, det är ju vad det är nu här. Och som sagt, antingen fattar han ju ingenting alltså. Det är bara så. Eller också fattar han för jävla mycket den här. Och jag tror att det är liksom 4 gånger premiärminister. Och underrättelsetjänsterna tyckte liksom det var inga problem. Nej, men så då. Mm. Och han håller på som han har gjort. Bunga bunga väster liksom. Ja. Och där var underrättelsetjänsten också. Ja. Ja. Seriöst där. Ja. Och han har inte framträtt så mycket i media inför valet då. Och ja, de tv-kanaler han äger har han ju liksom kört lite i. Men annars har det varit lite tunnsått och så vidare. Han kan nog tänkas göra det här alltså, ja, till någonting väldigt speciellt för Europa. Och det är väl så att han kan ju lite om Libyen också, tror jag. Är det inte så att han har haft tillgång till de här arkiven, de italienska arkiven, va? Mm. Det måste han ha haft, ja. Mm. Ja. Så är det, naturligtvis. Det verkar ju kunna bli riktigt roligt. Hur var det? Gick det inte liksom den här... Vad hette den där? Leonardo, va? Företaget där. Eriksson, kollegan där, eller partner. Ja. Det valet var ju det amerikanska valet där. Ja, det är ju hur det här verkar sitta ihop, alltså. Fantastiskt. Jaha, och han har ju hållit på en bra stund alltså, under 30 år. Det blir ju lite så här svårt och nu måste det vara rätt många som tycker liksom att, ja, fan alltså. Mm. Ja, och är det någon som skulle, han 86 år, så han skulle ju kunna tänka sig använda någon sån här stand-in mellan varven så att han får vila sig lite åtminstone. Ja. Ja.
Som sagt, på gott och ont, i framtida historieböcker om Europa kommer Berlusconi få 4 eller 5 sidor. De andra som kandiderar i det här valet i Italien kommer knappast få ett omnämnande. Det är ju en uppfattning man håller sig med i Italien i de här sammanhangen. Och jag tror att man får nog nästan räkna med att Berlusconi har förberett det här ganska väl. Och den sida som koordinerar sin samverkan mot den djupa staten har nog faktiskt haft fingrarna lite grann i det här. För det var väl trots allt så att det här var en stingoperation. Och den hade ju så att säga påbörjats redan före valet. Och den var ju igång redan innan Donald Trump blev president i det här. De började inte planera den dagen, det gjorde de inte, alltså nej. Utan det var liksom den exekutiva armen som fick ett ansikte då. Och sen har det här spelat ut sig. Sen har den här stingoperationen utvecklats vidare för exponeringen. Alltså den exekutiva armen byggde scenen för vad som skulle komma och bli bilden, optiken i det här. Så. Ja, och nu blir det alltså till att bekänna färg i rättsliga sammanhang för det här med Elon Musk och hans köp och förvärv av Twitter. Så är det ju. Tjusigt skulle Stefan Ingves sagt med sina åländska T-ljud alltså. Ja. Och nu sitter Big Tech i skiten big time. Så är det också. Och nu kommer de inte undan när ägarna då tycker att ja, vi säger ja till Elon Musks bud alltså. Ja. Då kan han välja att köpa det här. Och då får han ju se direkt om det finns Twitterbottar. Och det har nog, så att säga, Space Force redan gjort klart hur det är med den saken. Så det behöver nog ingen oro för att det inte ska bli som det blir. Och sen kommer det ju då naturligtvis att det visar sig att det här är ju egentligen inget företag på det sättet. Det här är ju någonting som är skapat, en entitet som är skapad för ja, massdatainsamling helt enkelt. Kontroll. För datorer som får Hannibal Lecter att verka trögfattad liksom. Ja, det där är ju mycket speciellt. Och då, nu sitter Big Tech i skiten alltså big time, och ju snabbare människor förstår det här och vad som kommer att hända med Facebook och med YouTube och med Twitter då i den meningen. Ja, desto snabbare ökar alltså utvecklingstakten på kvaliteten i kommunikationen nu. Alltså det är det som är viktigt. Att de här yvigheterna alltså inte får lika stort utrymme. Det är liksom helt centralt alltså. Och ja, och den här informationshanteringen är ju någonting som utgör i princip allt av värde inom det moderna kriget, för det är det här handlar om. Har man opinionen med sig, då kan man göra vad man vill, och har man det inte med sig, kan inte göra ett skit alltså. Jag menar, så fort Anders Lindberg öppnar käften nu, vad händer liksom? Men det blir ju liksom en rätt så bra krusning på vattenytan skulle man kunna säga alltså. Och det är inte till hans fromma. Nej, det är det ju inte faktiskt. Ja, det är som det är alltså. Marvel Comics tycks ligga lite i märket nu och börja flyta runt i ytterkant sådär och sticker in ibland. Konstigt det där alltså. Stan Lee, ja. Och Donald Trump, han kommer ju hamna inför skranket då, för vilken gång i ordningen är, vet jag faktiskt inte längre, men eller i alla fall försöka dra dit honom. Och det kommer ju sin tur tvinga fram då dokumentation av honom i det här.
Och det är möjligt att den djupa staten börjar fatta då att man ska nog inte hålla på att dra på här i den ena, för han försöker nog faktiskt få fram det, den här informationen, eller offentliggöra den och publicera den genom att vi hela tiden kräver den djupa staten alltså. Ja. Och sen är det väl så att de har väl inget val då, om man gör ändå. Så kan man ju säga, faktiskt. Och ja, det lär ju visa så här hur det är med den saken helt enkelt. Jaha, och ja, som sagt, det här med vaxen och det där, det blir en rättslig prövning, det blir rättsliga prövningar, och det har varit en rättslig prövning också, det caset gick inte. De här olika varianterna då, så att säga, det måste ha en rättslig grund alltså. Att man inte har något case då, alltså, ja, legal standings, det är ju någonting som folk borde ha lärt sig vid det här laget. Det var väl det som Donald Trump spelade upp 150 miljoner gånger i början. Det var ingen och så vidare. Mm. Och det gick liksom ut på att människor ska förstå att det måste finnas en saklig rättslig grund. Det kan inte vara en massa tyckanden i det här, så att säga. Och Evert Taube verkar vara lite på tapeten också där. Och det, ja, det här med Arkadien verkar vara lite sådär eljest just nu alltså. Och det finns ju en låt som heter Fritiof i Arkadien, och det kan man ju fundera på, vad egentligen handlar den där låten om? Vad handlar de här andra låtarna liksom? Det var ju liksom, blev ju lite Fritiof Andersson, alltså fri ander då. Och ja, det här är mycket speciellt alltså. Och region i Grekland. Ja, jävla konstigt alltså. Och ja, det är också fantasins särskilda provins alltså. Arkadien är drömmen om en orörd natur, det är civilisationen, inte något. Om en tid före den moderna, där det ständigt är vår och sommar. Den fridfulla befolkningen består av herdar och herdinnor, nymfer och satyrer och en och annan poet eller filosof med dragning åt det enkla eremitlivet. Gudar och gudinnor genomkorsar då och då Arkadien och förälskar sig i någon av dess sköna, lättklädda invånare. Med inspiration från den antika litteraturen diktade renässans och författare om kärleksbestyr bland Arkadiens herdar och herdinnor. För den litterära framställningen fanns rika historiska källor. Ja. Det är konstigt alltså. Mm. Det där var en mycket konstig pryl alltså. Men vi ska inte föregå några händelser i det här. Vi ska bara göra er uppmärksamma på förekomsten i det här alltså. Det finns alltså någonting här. Och det här någonting kommer att komma tillbaka alltså. Mm. Så är det också, ja. Faktiskt. Och den här sumpen i Vesuvio där, det ska nog inte uteslutas att den har med sakerna att göra alltså. Nej. Det kan man nog tänka på. Faktiskt. Mm. Som sagt, när Twitters ägare sätter Twitter i hissen genom att anta Musks bud och gör klart att Twitterbottarna ska redovisas, ja, då är vi ju där vi är liksom. Det är bara så. Det här sker samtidigt som man tvingar fram de här, ja, den här informationen och dokumentationen från Donald Trump då. Ja. Ja, vad kan det här sluta i, tro? Och ja, de håller på som de gör. Den svenska dumheten är på väg att bli något riktigt otäckt och skrämmande nu. Ja, det är en debatt alltså. Elnätsavgiften kommer att höjas med uppemot 30%. Och då kan man ju, tycker man ju då, så här, men jag såg att Frasse hade skrivit det. Det är lite så här folkligt förtjänstfullt sådär, men ja, det är ju talande alltså. Det här, man köper man en varmkorv, så köper man ju en varmkorv. Va? Då, man vill ju inte liksom, det ingår ju liksom i själva grejen. Alltså, köper man energi så köper man energi alltså. Varan alltså, ja.
de här kringprylarna alltså. Så man kan inte köpa energi utan, man säger, men jag betalar så här mycket då. Och nu har jag betalat så här mycket, ge hit den. Jag är inte intresserad av någon jävla tilläggstjänst. Jag vill ha min energi här i en låda på golvet. Ge hit den nu. Det är liksom... Men här har det blivit en omvänd historia då. Man är liksom tvungen att betala hyra för slangen på bensinstation och så vidare. Sådär. Mm. Så det haltar lite, men ni förstår vad jag menar i alla fall. Det här är ju liksom något jättekonstigt. Och sen är det samma gäng då som sitter i både energibolagen och i nätbolagen. Det är fantastiskt det här alltså. Och de skenande elpriserna slår nu mot elnätsavgifterna, vilket kunder kommer att märka redan på nästa faktura. Vi riskerar att lägre mängder med företag och privatkunder hamnar i en desperat ekonomisk situation. Det finns en utväg som inte inbegriper skattemedel, men då måste regeringen agera omedelbart, skriver företrädare för Ellevio och andra elnätsbolag. Alltså. Under de senaste veckorna har så gott som samtliga partier i riksdagen föreslagit olika sätt att parera konsekvenserna av de kraftigt höjda elpriserna i Sverige och Europa. Den nuvarande regeringen föreslog ett högkostnadsskydd där minst 45 av 90 miljarder kronor återförs om elpriskompensationen till hushåll och företag som drabbas av höga elpriser främst i södra Sverige. Statliga affärsverket Svenska Kraftnät, SVK, som ansvarar för nationella stamnäten har fått i uppdrag att ansöka hos Energimarknadsinspektionen om att få använda så kallade flaskhalsintäkter för att på kort sikt finansiera de här nödåtgärderna. De här pengarna är inte skattemedel och påverkar inte statens budget, och frågan är vem den påverkar då. Snarare de betraktas som en skuld till elkunderna. Okej, okay. Ja. Och den här derivathandeln då, eller den på den finansiella marknaden, eller vad ska jag säga, den energifinansmarknaden skulle vi kunna säga, kalla den för, va? Mm. Och prisbildningen styrs därifrån. Mm. Det här är fortfarande, och som sagt, det här är mycket speciellt alltså. Och nu måste nog faktiskt folk börja fatta det, för annars kommer de få betala till de fattar. Så är det ju. Mm. Perfekt då. Ja, och flaskhalsintäkter är alltså medel som tillfaller statliga affärsverket Svenska Kraften där brister i överföringskapacitet i elnätet orsakar prisskillnader. På grund av den ökade efterfrågan på el i södra prisområdena i Sverige, ökad efterfrågan på el i de södra prisområdena i Sverige har den ökat så dramatiskt där alltså. De senaste åren har dessa intäkter ökat kraftigt. Idag besitter Svenska Kraftnät 90 miljarder kronor som kommer från dessa flaskhalsavgifter, och prognoserna pekar på ännu större inflöde av kapital de kommande åren. Vad händer där nere egentligen som gör att det går så mycket el? Är inte det här lite konstigt? Ja. Och hur mycket producerar vi här i Sverige då? Mm. De där 70% har de någonting med någonting att göra? Ja. Om någon form av stöd till elkunder kommer att behövas. Prisutvecklingen på el under året har varit närmast osannolikt. Jämfört med månaden augusti förra året, priset stiger med så mycket som 270%. I augusti 2021 kostade en kilowattimme 84 öre i elprisområde 3. Och ett år senare kostade en kilowattimme 2,23 kronor alltså. I elprisområde 4 kostade en kilowattimme 3,05 i augusti, och de månader då vi förbrukar minst el och elpriset brukar vara som lägst alltså. Det här är ju någonting som innebär att det är en kamp för överlevnad för många företag, och för enskilda elkunder kan elkostnaderna bli drastiska. Särskilt påverkas företag och elintensiva verksamheter utan prissäkrade avtal. En kategori elkunder som Sverige fått mer av i takt med den pågående nyindustrialiseringen. Jaha. Ja, det är inte alla som känner till att ökade priser på el även påverkar kostnaden för elnäten alltså. Ja. Där ser man. Vem är det som har betalat de här elnäten egentligen? Mm. De här bolagen, vad är det för bolag då? Mm. Vad syftet med dem är? Allmännas bästa förstås. Allmännas bästa. Ja. Naturligtvis alltså. När elen transporteras alstras värme i ledningarna och transformatorer ungefär som när klumpen på en mobilladdare blir varm. Värmen är en elförlust, och en del el förloras innan den når fram till telefonen.
Enligt regleringen måste elnätsbolagen ersätta bortfallet genom att köpa motsvarande mängd el från elbörsen Nordpol. Det handlar om betydande volymer, mellan 7-8% av all el som upphandlas i Sverige köps av elnätsbolagen för att kompensera för nätförluster. Under de senaste åren har statliga SVKs överföringsförluster ökat, delvis som en konsekvens av minskande elproduktion i mellersta och södra Sverige. Det leder nämligen till högre överföring av el från norr till söder. Svenska kraftnät har bedömt att energivolymerna i stamnät och regionnät kommer att öka med mellan 8 och 13 terawattimmar per år. Och med mer el som transporteras kommer större nätförluster. Kostnaden för att köpa el för att täcka upp svinnet i stamnäten vidare borde SVK rakt ner till de enskilda elnätsbolagen alltså. Ja, och som sagt, det gäller ju att bestämma sig nu alltså. Vad ska vi ha för någonting? Ska vi ha ett samhälle eller inte? Ja, väl också får vi sitta och betala tills vi går under bara, och då har vi ju inget samhälle i alla fall. Eller? Är det någon som har en annan idé om hur det här fungerar? Ja, ja. Som sagt, ja, Svenska kraftnät har redan gjort vissa förändringar av tariffer, men mer behövs alltså. I Norge har man redan börjat göra de här grejerna också, och ju fortare en resolut sänkning kommer till, desto fortare kan elnätskunderna återgäldas för de ökade kostnaderna för elnätsförlusterna alltså. Och ja, som sagt, det måste ju ha varit dramatiska grejer som har kommit till stånd. Alltså, energikrisen börjar likna en perfekt storm, skriver man här nu. Och gemensamma krafter krävs för att skydda svenska elkunder från ytterligare prishöjningar. Det krävs effektfulla initiativ, ju för desto bättre, ju fortare, skriver de visserligen, men det heter ju för desto bättre. Ja, för att stävja en ytterligare förvärrad situation, och kanske i meningen att vi ska ha en förvärrad situation. Visdom är ju trots allt bara helat lidande, och vi lär inte få någon visdom utan lidande, om man säger så. Det är ju som sagt, om vi vågar resa vår intellektuella stege så att vi ser över oss själva, så att vi klarar av att ifrågasätta våra egna känslogrundande värderingar, så fine liksom. Men nej, det ser lite sådär halvdant ut helt enkelt på sina håll. Och när Electrolux får utgöra konjunkturindikator i amerikanska alternativmedia, till exempel som X22 tar upp Electrolux. Och där finns det alltså rätt mycket grejer i det sammanhanget. Ja, ja. Det där är ju speciellt alltså. Ja. Axel Wennergren var också speciell där. Hon fick bära mycket skit. Fick. Det var ju sådär alltså. Kan man väl säga. Ja. Och det är väl lite sådär. Den amerikanska situationen, det vet jag inte om. Man behöver fördjupa sig så mycket i längre, man, konstitutionellt och så vidare i så mått. Och det här är ju liksom, ja, det blir red oktober här vad det lider. Alltså vi är halvvägs in i september nu alltså. Och sen är det mellanårsval alltså. Ja, det blir ju en tid här alltså. De närmsta 8 veckorna, vill jag påstå, kommer inte vara minst händelserika i våra liv i alla fall. Det kommer inte vara så stillsamma. Det är alldeles säkert. Och vad ska vi säga här? Vi tar dem på ord och på flaggning, säger Conny, som den gamle sjöbuse han är. Och det handlar om kaptenen på Arlington, och de ska synas mer i Skandinavien, säger den här värdekaptenen då. Som inte är kapten då, utan han är väl snarare någon form av kommendörkapten eller kommendör va? I de sammanhanget. Och ja, han är chef på båten och han är inte graden kapten. Alltså inte, ja, sådär. Och ja, det är ju lite trevligt faktiskt, får man nog säga. Som sagt, NATO kommer att försvinna alltså, eller bli helt förändrat och ja. Man kan nog tänka sig en hel del dramatik, ja. Med den här Arlington inblandat, ja. Så är det ju. Det är ju då
så det är, helt enkelt. Jaha, och ja, det här med valvakan, med valräkning och såna här grejer, det är ju lite speciellt alltså. Och medierna, vad är det som har hänt egentligen här nu? Är det här en del av den här amerikanska stingoperationen kanske rent utav? Kan det vara så? Den här Arlington, har det med den här amerikanska stingoperationen att göra? Kan det vara så att man måste luska fram saker? Kan det vara så att det går inte att ha ett land med ett rättssystem som är helt jävla hopplöst? Och en befolkning som skiter ner sig för minsta lilla och bara tänker på sig själva. Man kan, är det bra det, tror jag? Blir det ett bra samhälle? Det är ingen risk att folk bara egentligen skvallrar ner varandra för att tjäna på det själva till slut. Det kanske är så. Men. Lite åt det hållet skulle man väl kunna säga att man kan misstänka det i alla fall. Ja, ja. Och ja, det är, som sagt, det finns olika förfaringssätt när det gäller det här med flaggföring då, som sagt. Och det här USS Arlington, ja, hur var det med flaggorna egentligen? Vem bestämmer? Ja, det är lite sådär, det är lite konstigt att då måste man vara helt säker på att det här, ja, i hand då, eller i land då, eller och om man nu ska börja skylta med att det är på det ena eller andra sätt, det måste man också tänka på i det här alltså. Det är inte bara liksom tre bogserbåtar fick i alla fall det amerikanska flottbesöket till kaj, och det handlar om den här Arlington där, och det är frågan om det här, hur hade hon flaggen och vilka var det egentligen? Sådär. Och ja, som sagt, det är speciellt alltså. Speciellt, det får man säga. Faktiskt. Och ja, det där är udda. Twitter har haft kinesiska spioner i personalen också. Vad konstigt. Men kinesiska spioner, är det... Men det verkar liksom som att har inte de i så fall någon djup stat i... Eller hur vet man att de här spionerna inte främst arbetar för den globala djupa staten och inte för något jävla Kina? Kanske det finns den djupa staten i Kina också, och den djupa staten i USA, och den djupa staten i Ryssland, och den djupa staten i Turkiet, och den djupa staten i Iran och så vidare. Kan det vara så? Det kan nog vara så. Ja, det blir ju lite konstigt som ni märker det här, medan det är amerikanerna, det är de sådär. Det blir tokigt som fan alltså. Och det är dags att börja så att säga rensa rågångarna lite grann i det här. Man kan inte hålla på och kladda mellan de här så att säga intressena eller entiteterna som intressen alltså. Och det pågår i England då, ja, det här med att not my king. Alltså det verkar inte så skitförtjusta i att ja, spaniel Charles eller så, men ja. Det där är ju faktiskt alltså antimonarkidemonstranter arresterade i Storbritannien. Eftersom not my king-tagget växer. Ja, vad ska man säga alltså? Det är ju liksom lite dramatik kan man säga. Det är väl så att många anar vad det här blir för någonting. Och Charles har inga möjligheter att komma undan det här med Maxwell. Epstein. Nej. Det finns inga möjligheter alltså. Och då har vi inte ens talat om den lilla grejen med han, den här fixaren och ja, den här ungdomsvårdsskolan, fängelset, ja, som blev adlad där, ja. Med blekta håret där, som cyklade. Finns en film på Netflix om honom. Ja, ja, det är ju som sagt lite sådär
speciellt. Det kommer mycket på alltså. Mm. Hur går det med Maxwells bok, där, den svarta boken? Är det inte någon som har hört den? Nej. Men den kommer ju också så lång tid, den är inte kvar till mellanårsrollen. Den kommer ju mellan nu och då, framåt alltså. Mm. Det gör den alldeles säkert. Ja. Mm. Ja, det är verkligen, det är för jävla konstigt alltså hur det verkar. Det känns som att man har ju nästan gjort det här med flit, alltså planeringsmässigt, exponeringsmässigt, för att skapa optiken vid vissa givna tillfällen som är koordinerade med andra utvecklingsförloppshändelser. Det verkar ju precis just som man har liksom i en ökad omfattning lett det till att det ska vara lättare att se att det här är koordinerat om man korstabulerar alltså. Ja, det verkar nästan så alltså. Det verkar nästan så. Fanns det inte någon bild här på Charles och den här killen som var BBC där, alltså, som var där längre? Ja, han var ju känd för att vara lite, ja, gunga lite pedd och sådär alltså. Mm. Och sen var någon till i det också, va? Ja. Ja, det var det alltså. Mm. Ja, det verkar svårt för Charles, det får man nog fan säga alltså. Det får man nog fan säga alltså. Det är ju lite sådär alltså. Ja. Och det här med pengarna, det har nog en liksom en roll i det här faktiskt. Så verkar inte alla vilja se det, men det är säkert så alltså. Ja, och man ska göra läkemedelsstudier på medvetslösa i Sverige och samtidigt med transhumanismen går i USA. Jävla konstigt det där. Så, ja, hur sa vi egentligen med det här med det intellektuellt, emotionellt? Alltså, kan vi räkna ut då att respekten för mänskligt liv och värde kommer att förskjutas när vi håller på och beter oss på det viset? Antingen ska vi nog högakta mänskligt liv, eller också får vi finna oss i att själva bli utsatta och offer för andras enskilda vinstmaximering. Är det jävligt svårt att begripa det här? Eller? Jag vet inte exakt alltså, men jag tycker att det känns som att det, ibland så undrar man har inte liksom, som sagt, det här med deltagande i beslutsprocessen i samhället, det kräver nog att man har någon form av uppfattning om verkligheten i alla fall. Det kan vara lämpligt alltså. Det ska vi nog vara eniga om. Jag ska säga så här, jag tycker det är en bra grej det här med elmätarna alltså. Det tycker jag är precis lagom. Faktiskt. Man har ju register på vaxningarna och såna här grejer alltså. Mm. Men det kanske värmer det där vaxet, inte vet jag. Mm. Så där, man kan ju tänka sig lite olika varianter man kan göra där. För det kan ju faktiskt finnas en del bra grejer med det här, det måste jag ju säga. Ja, Magdalena där från tidigare i år alltså. Vi måste vara öppna för en samlingsregering. Och hon var på Kearsarge. Milli. ÖB. Hultqvist. Ja. Ingen flagga. På kastellet var en gång också, ja just det. Ja, som sagt, det här med Stockholmssyndromet. Ja, Nils Bejerot. Ja, han som anställdes av Jonas Artelius, han som var rättstolk dessutom då. Till att ha lite överallt om man säger som så. Kanske det som ska visas, jag vet inte hur det där är egentligen. Faktiskt, som sagt, det är en svår situation det här för Ellevio. Och energikriserna, eller priskrisen börjar bli en perfekt storm alltså. Och ja, vad har vi egentligen att säga till vår kära statsledning? Mm. Ja, vilka är det som är statsledning nu egentligen? Det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Vem var det som kom på idén med elmätarna och vad var egentligen syftet? Om det här är en stingoperation, vad kan de där användas till då, tror jag? Mm.
Ja, som sagt. Mm. Jaha, det är omöjligt att styra ett land med en så slapp befolkning. Det är Cervenka, han jobbar övertid nu för tiden. Och det här var visserligen igår då, men han har väl, ja, som sagt, legat i nu. Och det räcker med att ha passerat en lärobok i nationalekonomi på 2 kilometers håll då för att förstå att om företag känner sig trygga med att bedriva rovdrift på sina kunder beror det framförallt på dålig konkurrens, något som det är politikers uppgifter att fixa till då. Men istället för att kalla till sig landets bankchefer på ett möte utan småkakor valde ministern att trycka upp Sveriges sönderstressade småbarnsföräldrar mot väggen och ta räntefajten då, för helvete. Ja, så där ser det ut på område efter område. Politiska misslyckanden hamnar i skymundan och ansvaret läggs på den som inget begriper. Alltså, ja, det anskrev inte så riktigt, men det, vi säger så att det är så. Ja. Och det är ju därför det blir så, alltså, för folk inte förstår. Det är ju liksom, men det vill inte han säga riktigt sådär. Vårdbyråkratin missar helt att ta höjd för en pandemi. Håll avstånd, stanna hemma. Politiker fallerar totalt när det gäller att bekämpa klimathotet. Sluta flyg, ät larver. Skolväsendet förvandlas till ett blinkande McDonald's. En blinkande McDonald's-meny där finniga 16-åringar förväntas avgöra sin framtid. Välj rätt eller skyll dig själv. Ja, 30 års vanskötsel av energimarknaden slutar med att det kostar en 1000-lapp att ta en bastu. Släck lyset för helvete. I torsdags berättar finansminister Mikael Damberg att staten ska inrätta en elräkningsakut. Den ska bistå elbolagen med lån så att dessa i sin tur kan hjälpa utblottade kunder att lägga upp en avbetalningsplan. Ungefär som om polisen skulle erbjuda kidnappningsoffer smidiga finansieringsupplägg för att kunna hosta upp lösensumman. Missförstår det här rätt nu, alltså. Det är inget fel i att alla gör sin del, oavsett om det handlar om klimat eller energiförbrukning. Tvärtom, det kommer att behövas. Men det kan aldrig bli en ursäkt för handlingsförlamning hos det som tilldelas den yttersta makten. Och där kan man väl säga så här, nu glömmer han någonting igen, alltså. Att man håller sig med en korrekt problemformulering, alltså. Det är klart, har man ingen korrekt problemformulering, då blir ju lösningsorienteringen därefter. Och man kan väl anta att i det här fallet så gör de ju då gällande då att om man har ett problem då med att det är någon som är kidnappad till exempel, och då tycker polisen då, enligt hans exempel, att man erbjuder då ett finansieringsupplägg för att kunna hosta upp lösensumman. Det är liksom ett, men man får inte kidnappa folk liksom. Det är det som är självfunnet. Det är där man måste börja liksom. Det är liksom det där. Så. Mm. Och men nej, det där är lite svårt med det här grindväkteri på, ja, på avveckling skulle man kunna säga. Faktiskt. Det är tuffa tider för många och tuffa lär det bli. Spårexperten i alla fall. Vi går mot en krigsvinter, som Magdalena Andersson i sitt tal på valnatten. Flygskam, köttskam, snart elskam är begrepp som subtilt men effektivt förflyttar skuldbördan. Och det är ju det där liksom att, vad vill han säga, Cervenka? Menar han på allvar att ett land eller en befolkning inte har den ledning det förtjänat? Menar han det på allvar? Det är någon allmän jävla rättighet att skita i allting, alltså. Och sen förvänta sig att det ska fungera ändå. Är det så han menar? Eller hur menar han då? Ja, det är ju det. Det blir liksom svårt det här med avveckling med bibehållen trovärdighet i de här sammanhangen. Och en fotbollstränare som förklarar en förlust med att jag sa åt spelarna att göra flera mål, men de latmaskarna lyssnar ju inte. Han får ju ingen bra karriär, alltså, nej. Politiker däremot passar ständigt tillbaka bollen till sina undersåtar. Går det illa är det bara att skälla lite om att alla måste ta ansvar och slå ut med armarna i en gest som betyder: vem kan styra ett land med en så slapp befolkning? Det är ett synsätt sprunget ur en slags extrem individualism. Kanske är den hämtad från makthavarna själva. Gång på gång visade sig nämligen att svenska politiker är sällsynt dugliga på att se om sitt eget hus. Och där har han ju en poäng i det sista. Men man får nog inte säga annat än att faktiskt befolkningen har sig själv att skylla. Och så måste de acceptera att det är så och därför göra någonting åt det. Det går inte att säga att politikerna eller att befolkningen inte har sitt ansvar och inte behöver göra någonting.
i det här. Vi har hamnat i det där, vi har hamnat av en anledning. Och den anledningen heter befolkningen. Så, punkt slut. Hade alla förstått allting? Ja, då hade jag aldrig hamnat på samma sätt. Nej, det är liksom så tråkigt. Och det är liksom inte mycket att tjattra om. DN kunde berätta att förre energiministern Ibrahim Baylan sadlat om till energikonsult. Och den statliga nämnd som ska stoppa tveksamma sidbyten gav grönt ljus. Och om man bara väntar några månader. Killen måste vara en gudabenådad fighter alltså. Som sagt, bilden börjar bli klar. Optiken är uppenbar. Det är bara så. Och de flesta människor börjar förstå lite mer än tidigare i alla fall. Och väldigt många människor förstår väldigt mycket mer nu. Det här är en fantastisk tid som vi får uppleva tillsammans. Och som man säger i USA då, the best is yet to come. Så är det också. Ja, och ja, vad ska man säga mer då i de här sammanhangen? Det har ju varit rätt så turbulenta dygn här de senaste, och de senaste grejerna vi har gjort har ju gått jättebra helt enkelt. Så där, det är fantastiskt roligt att se. Och nu har det ju varit en antal rätt mycket bottenrensningar på YouTube så där, och man behöver ju inte liksom göra mediacirkus av allting hela tiden sådär, så att det men man hade nog klart för sig från den sida som motverkar djupa staten att man måste hantera de här techjättarna. Det är nog inte troligt att man missade den detaljen, jag har svårt att tro det faktiskt. Och så när man har blivit av med kanaler och såna här grejer, så kan det ju också vara på så vis att man, om man inte har stängt ner det själv förstås, så kan man naturligtvis också ha gjort sådär i förekommande fall. Ja, men det kan ju vara så att det har varit mycket bottar, och jag kan väl tänka mig att min första Facebook-profil, 5000 vänner och 7000 följare, och fan, jag kan tänka mig att det fanns en och annan bott på det där alltså. Jag kan tänka mig det alltså. Faktiskt. Ja, det är speciellt alltså. Det är absolut speciellt. Det är roligt i alla fall. Och som sagt, det här med kärnkraften är vad det är i de här sammanhangen. Och ja, fantastiskt alltså. Herr Hagström faktiskt. En del svenskar skulle inte hitta vatten om man så skulle kasta ut dem mitt i Atlanten. Ja, nej. Men ja, sådär. Ungefär. Det är lite så det är alltså. Ja, det är lite så det är. Och Gudrun ska ingenstans. Hon sitter kvar med ett litet nytt parti som fick några mandat där i någon liten kommun här. Hon skulle ingenstans igen. Hon skulle hållas på plats alltså. Hon kanske har varit geofensad länge. Jag vet inte. Hon har ju lite umgäng som är lite tveksamt i de sammanhangen. Jag skulle kunna tänka mig att hon sitter lite dåligt till faktiskt. Det skulle jag nog kunna tänka mig faktiskt. Ja. Det är nog så, ja. Och jag har det här med obligatorisk minskning av elförbrukningen. Ja. Då kan man ju tänka sig då kanske att ja, om vi är nettoproducenter alltså. Eller nettoexportörer menar jag, förlåt. EU, vad ska de göra? Vad är det för vi får bestämma för någonting då? Ja. Och situationen i Ukraina har vi ju naturligtvis en viss plikt att prata om i det här. Ja, det är ju som det är då liksom med den här situationen. Och det gick lite dåligt då för Ryssland, säger man ju i svenska medier. Ja, vad är det man gör egentligen, som sagt, det här med indirekt eld, de har ju pratat om det så många gånger. Så att, ja, säkert är ju i alla fall att antalet skadade är enormt stort alltså. Och antalet döda är också rätt så stort. Ja.
Och det verkar vara den här indirekta elden återigen som är den här konstigt. Alltså, och ändå springer de framåt. Och det lär ju ska vara mycket folk från de här asovineterna och så vidare som tar sig framåt. Eller är det några andra vanliga reguljära förband? Jag är inte säker. Det verkar vara som det är på något vis med Ukrainas ekonomi i övrigt på något vis med Zelenskys moral. Jag vet inte, det verkar precis som han är som ditsatt för då. Han är ju liksom rätt så bra med någon form av yngre kopia på underlivsportslinjen i den här meningen skulle jag vilja säga. Ja, och ja, det här har gått väldigt snabbt alltså. Hastigheten har varit mer framträdande än striderna. Att rysk utrustning lämnas kvar behöver ju inte betyda att man lidit stora mänskliga förluster, säger Ilmar Rikeike, docent i krigsvetenskap i Försvarshögskolan alltså. Ja, och man har tagit sig 7 mil då på kort tid sådär, och ja, det där är ju liksom ja märkligt alltså. Läget är kaotiskt och jag är orolig för att många nu tror att Ukraina vinner kriget automatiskt. Allt måste sättas in i ett större sammanhang. Kartorna vittnar ännu om att Ryssland ockuperar stora röda områden samtidigt som Ukraina ställs inför stora logistiska utmaningar som att ta fram ammunition eller få fram ammunition till linjerna där. Men vi kan ge bort lite Archer där så kanske det löser sig, jag vet inte. Faktiskt alltså. Ja, och som sagt, enligt USAs försvarsminister Lloyd Austin ska västländerna träffas i Bryssel den 28 september för att diskutera hur vapenleveranserna ska kunna öka, samtidigt som USAs nya ambassadör i Berlin, Amy Guttman, till tv-kanalen ZDF sa att hon förväntar sig mer av Tyskland gällande militärt stöd till Ukraina. Hon efterfrågar speciellt stridsvagnar till landets nordöstra del. Ja, men det tycker jag verkar bra. Lite Leopard 2 där tycker jag verkar vara en bra idé. Ja, eller hur liksom. Då börjar vi snacka alltså. Ja, höstens regnande och vinterns kyla innebär sannolikt en begränsad möjlighet för nya officer. Att Ukraina fortsätter att förstöra broar som i Kupjansk gör det också svårare att fortsätta offensiven för dem själva, säger Ilmar i Keike då. Vänta. Som sagt, jag vill inte ta något från Ukrainas framgångar på sistone, men vintern kommer att bli väldigt hård alltså. Mycket värre för dem med tanke på allmänt lidande, höga priser, energiberoende, vad ju fallet är för människor i Västeuropa. Det är lätt att glömma bort det, säger Ilmar Rikeike. Jaha, ja, men då så. Då kanske det är så lite grann i alla fall då. Nej, jag vet inte faktiskt. Det där är ju speciellt alltså. Det måste man ju säga. Och Google kan som sagt stämmas på 265 miljarder. Men det tror jag vi tog upp förra gången också. Och så har vi snackat lite om John Voight där. Och den där har någonting att säga. Han vet någonting. Han håller takten. Alltså, han taktar ganska bra. Alltså. Nu börjar han ligga framkant här kan man säga. Så man får titta lite på vad han säger den där. Alltså. Sen har det påbörjats igår då en övning i Kiruna. Alltså, den här Giron 2022. Alltså, vad gör man där egentligen ens? Och vad handlar det där om? Det är någon form av koordinationsövningar mellan civila enheter. Och det är inte så mycket reguljär verksamhet. Precis. Det kan knappast påstå. Alltså, lite grann men inte mycket. Nej. Det här är konstiga grejer. Vad kan det här vara för någonting? Och samtidigt som det här konstiga med VMA då. Och attackerna på MSB. Det var ju konstigt alltihopa det där. Det kommer liksom samtidigt. Och samtidigt som det här med Trump och dokumentationen pressas fram. Samtidigt som Big Tech hamnar i skiten med Facebook, YouTube och Twitter alltså. Och det finns bottar, det avslöjas liksom. Och det är, vilka är det som har förmedlat, vilka är det som har hållit med? Har de sprungit några ärenden? Vad är det här för någonting egentligen? Sitter alltihop samman på något? Är allt en konspiration? Kent Werne alltså. Ja, jag vet inte alltså. Det är ju lite
udda tider, det måste man väl ändå säga nu i det här läget. Och det dröjer till torsdag med rösträkningen, sa de ju för något dygn sedan. Sådär. Men vi får väl se vad det blir av det här. Och ja, det är ju någonstans... ja, det handlar om att människor ska lida nu. På det ena eller andra sättet. Visdomen måste fram. Det är bara så. Mm. Det är så. Den marschen är ovillkorlig. Och i ljuset av det så blir ve och fasa alltså. Esset är varnat för prischock. Toapappret blir dyrare. Och med det, kära vänner, så tror jag vi har kommit dit vi ska. Vi har en fantastisk tid fram emot. Ni är fantastiska som gör det här tillsammans med oss. Eller att vi gör det här tillsammans. Det är helt otroligt. Och ta det lugnt i det här. Det här är planerat. Det här är koordinerat. Det finns en strategi som leder till det mål som är att motverka den djupa staten och göra tillvaron för allas bästa. Och det här gäller globalt. Man får ta sin väg på sin plats med sin befolkning. Så är det också. Kulturen är vad den är utifrån regionala förhållanden. Mm. Så är det. Och det är kommunikation som är nyckeln till upplysningen. Så är det. Och att kommunicera sina tankar och känslor på ett sätt som så väl som möjligt beskriver verkligheten. Det är vad det här handlar om. Och med det, kära vänner, så får väl vi önska varann en trevlig piglördag, så hörs vi väl senast på fredag alltså. Men trevlig kväll.